Micke Roslund, tillbaka efter en säsong i HA74. Hur känns det att vara tillbaka i tröja igen? Ja, det känns väldigt kul och inspirerande att vara tillbaka till moderklubben. En perfekt plats att få utvecklas i, och det gänget som är här idag känns riktigt bra. Vi fick ju se lite vad du kunde förra gången du var här, och ja, ettrig liten forward, och du gjorde ju en massa mål i HA nu senast. Ja, när jag var här så var det ett väldigt, väldigt bra lag, så jag förstår att jag kanske inte fick den rollen jag känner själv att jag vill ha. I HA nu så fick jag betydligt större roll, och det funkade jättebra, flöt på bra för mig, även om vi kanske var ett bottenlag som förlorade ganska många matcher. Så det kändes väldigt bra där, och det var roligt att lossna lite. Men du bröt benet mot slutet av säsongen, eller? Ja, det stämmer. Det var en som landade lite olyckligt på mitt ben där. Så 8 veckor först med gips, och sen 4 veckor inte kunde gå riktigt. Så nu är jag igång med rehaben, och det börjar komma tillbaks som det ska vara. Jobbigt att träna efter rehab? Ja, det är lite frustrerande att bara köra rehab och så, men det känns som att det behövs, och jag kommer nog tillbaks starkare än vad jag var innan, så det ska bli bra. Du är laddad, med andra ord. Ja, det ska bli jättekul. Varmt välkommen tillbaka. Tack så mycket.